bloggen. Jag har gjort några inlägg nu, men de är ju så långa så jag får korta ner på dem. Jag ska liksom bara stänga dörren, prata lite tystare. Jag sitter då här. Ikväll har jag städat väldigt fint och rent här nu. Och min golv får inte bli, eller mitt fönster får inte bli min garderob. Jag har ny nu så det ska bli den forever and ever. Love you, garderob. Nej men, jag bara laddar. I alla fall, så ja, så jag har städat hela kvällen. Så nu är det skinande rent. Det blir ju lite skitigt efter all strössel vi hade, jag och Sofie, i tisdags natt, eller måndagsnatt, måndag till tisdag då. I alla fall, så imorgon ska jag kolla på 95orna. 93orna vann ju då inte, väldigt synd, de är ju riktigt bra. Vilket innebär Sofie och dem också. Hedvig och Marima och Amanda. Ja. Så ja, ska jag skynda på lite. Här nere finns en länk till en tjejs blogg, till ett speciellt inlägg där hon har ett videoinlägg som hon failar som fan på. Den visar sig när hon gör med sitt hår och så. Men i alla fall, ni kommer skratta. Jag kan tänka mig att de som ska spela imorgon är väldigt nervösa. Det kommer vara mycket folk bara kommer av typ nervositet. Nej, men jag ska ju inte spela. Skyller på mig själv. Jag har inte tränat. Så ja, men i alla fall. Jag saknar min mobil. Förhoppningsvis får jag den på lördag. Vi får se. Men nu så ska jag försöka vara lite tystare med mina föräldrar. De sover liksom och min pappa ska vara på imorgon. Så ja. Men ha det